Detta är ett verk som jag och min kollega Johanna har tagit fram tillsammans med de ungdomar som hänger här inne på fritidsgården Hörnet. Vi jobbar ju mycket i dialogprocesser tillsammans med barn och unga, och ofta är det ju inte förrän det verkligen syns, alltså verket finns på väggen, som man på riktigt tror att man får vara med och skapa den här typen av konstverk. En övning vi gjorde var att de i papper fick klippa ut olika objekt som de tänkte på när de tänkte på sin vardag. Längst upp till höger är där en vit karatebyxa. Vi ser det som ett sätt att liksom träna unga människor i demokratiprocesser. Att visa att de kan vara en aktiv del av samhället och att de på riktigt är värda att lyssna på.